Tjena allesammans, frisar, och välkommen till en ny video. Jag spelar med webcam idag, vilket alla andra videos kommer bli, men i alla fall. Ja, det här är då en testvideo som jag kommer spela in på Waffles helt enkelt. Är en ny server som kommer komma upp online serier på Waffles som vi... alltså det är typ som Let's Play Minecraft online, kan man säga. Ja, den här frågan, ni har förfrågat här jättemycket. Min kompis har frågat, kan du inte göra Minecraft? Och äntligen kommer det online. Jag tror det kommer komma videor. Jag vet inte, om jag ska göra en survival, det vet jag inte om jag kommer göra. Möjligtvis. Kanske. Om du vill så gör jag det. Det kommer komma en annan online-video. Eller online-serie på min min andra server. Som... jag kommer spela in. Det här är då inte första videon som kommer komma upp på YouTube. Utan det är bara en test- och infovideo. Vad som kommer komma vad som kommer hända. Och jag måste... inte jag kan ta staket på mig. Och det här är då en ny server som jag spelat på länge. Eller kanske inte jättelänge, men jag spelar på mycket. Mycket. Nu laggar jag här. Så där. Den kan jag behöva. De här behöver jag inte. Jag har typ tillräckligt. Pinnar vet jag vad jag ska ha till. Facklor vet jag inte vad jag ska ha till. Wool vet jag inte. Oj. Och som ni säkert ser så spelar jag in med Bandcam. Det var det lättaste. Jag tänkte spela in med OBS men det fungerar inte. Jag kommer bara spela runt lite här och visa lite, eller kanske inte visa, jag kommer bygga. Och nu laggar jag här. Jag får ta den andra vägen. Hopp, där blev jag utslängd. Jag har nätverk. Ja, det verkar som att jag inte kommer in. Men ja, det var allt jag hade tänkt säga för den här videon. Den blev väldigt kort, men jag kommer tyvärr inte in. Jag ska bara se om... men jag kommer pausa och sen komma tillbaka när jag kommer in igen. Nu loggar vi in. Pausningen blev väldigt konstig. Ursäkta för det, men... Så, då var vi här och nu hoppas jag inte att det laggar. Ja, det laggar. Jag har spelat här ungefär 4-5 veckor. Kanske. Och det här kommer bli en serie som kommer komma upp lite då och då när jag har tid. Och ingen... alltså... nu glömde jag göra det jag skulle göra. Inte... inte någon speciell dag. Nej. Och inget schema när det kommer komma upp. Alltså. Här sitter en hund. Järn. Eller jag har järn. Jag har väldigt mycket järn. Ja, kanske inte så mycket, men jag har... jag gör en sax just nu bara för att jag stör mig så mycket på träden. Väldigt mycket. Men det är samma block.
I serien kommer jag inte lämna ut några, jag kommer inte lämna ut IP:n. Vi vill bara spela jag och mina kompisar. Därför säger vi inte. Min kompis kommer vara med i online avsnittet, eller i nästan alltid, alltså oftast med. För att det är mycket roligare att spela. Ja, den tog slut snabbt. Jag vill nog göra ett par. Jag får nog grilla lite igen. Jag har typ 3 stacks ogrillad. Ja. Jag vet inte varför jag inte grillar dem. Jag måste fylla på mitt matförråd också. Så tråkiga saker. Vi håller på att bygga en myr för att vi vill inte att folk ska bygga där vi bor. För vi vill typ inte ha inkräktare. Inte bara för att vi tänker bara på oss själva och så. Utan det är för att folk inte ska komma och griefa. Det har hänt. Och det vill vi inte att det ska hända igen. Varför har jag grillbiff på mig? Ingen aning. Just det, jag... Jag måste skaffa hoppers. För att jag har gjort en kycklingfarm. Som... Jag har spelat in. Men det materialet kan jag inte använda tyvärr. Och då byggde vi... Var är dinnerbone? Nej! Ja, dinnerdampning. Det var en fullvuxen kyckling. Här är han! Vad händer med dig? Dinnerbone. Åh, jag måste skaffa ett koppel. Åh, shit. Jag vet inte vad det heter. Jävlar. Okej, det blev inget ägg. Jag kan fika till. Jag måste skaffa hoppers här. Dinnerdampning är att han dinnerbone. Vi satte han i ett koppel och så bara freakade han loss. Och så bara, och han dampar så bara hashtag dinnerdampning. Men i alla fall. Jag ska göra egna. Jag har vetat att jag har jäkligt många kistor. Och jag har iron. Så här kommer bli. Det här kommer bli toppen. Det här kommer bli absolut. Absolutely. Fine. De här bilarna kommer bara tyvärr bli 2 minuter. För att jag spelar in med Bandcam och de kan bara spela 10 minuter och jag har 2 minuter kvar. 1,5. Så tyvärr, men det är Bandcams fel. Nej, men Bandcam är ett riktigt bra program. Även att man bara kan spela in i några minuter. Så jag kunde göra 6 hoppers. De är ändå rätt dyra. Så jag har 1 minut på mig att avsluta just nu. Och ni kommer få se mer på andra avsnitt. Förhoppningsvis. Så men det här var... Det här var allt för mig. Jag kommer sätta en kista först. En dubbel kista. Som går in till den. Jep, som går in till den. Som går in där. Som går in till den. Ja, det stör att komma där. Men det är nog så stor chans att göra det. Går in till den. Som går in till den. Okej. Okay. Så, ja. Men det var allt för den här videon. Och jag hoppas att ni kommer gilla serien. Men det var allt för mig så.